också en sån här låt som har funnits med länge, ända från urminnes grova tider. Men sen plötsligt så blev den med en text som faktiskt kom från Patrik, som inte heller kunde vara här. Han hälsar säkert på detta sätt. Äntligen får du det du vill ha. Vad det är kan du väl aldrig gissa. Julafton eller födelsedag. Här får du en klapp. Äntligen får du det du vill ha. Vad det är kan du väl aldrig gissa. Julafton eller födelsedag. Här får du en klapp. Minns du vad valsen vände och vred? Den drog dig dansen bort. Den gick så följde du med. Minns du vad du sa? Du tyckte att jag dansade bra som vinden i skogen. Äntligen får du det du vill ha. Klappen, det är jag. Äntligen får du det du vill ha. Vad det är kan du väl aldrig gissa. Julafton eller födelsedag. Här får du en klapp. Äntligen får du det du vill ha. Vad det är kan du väl aldrig gissa. Julafton eller födelsedag. Här får du en klapp. Minns du hur valsen vände och vred? Den drog dig i dansen var. Äntligen får du det du vill ha. Klappen, det är